Få saker är så viktiga som relationen till dina kunder. Det gäller oavsett om du driver ett företag eller arbetar inom offentlig verksamhet. Vi lever i en tid när kommunikationen ökar kraftigt i fler kanaler än någonsin. En nyhet är till exempel den digitala brevlådan som används av allt fler företag och myndigheter. Den är lika enkel och säker som den vanliga brevlådan, samtidigt som mottagaren kan läsa posten överallt. Med så här många kanaler har det blivit ännu viktigare att titta på hur målgruppen ser ut och på vad som ska kommuniceras. Vår undersökning Mottagarmakt visar att 74% av mottagarna vill välja hur de ska ta emot sin information. Till exempel fakturor, lönebesked, avtal eller kontoutdrag. Undersökningen har också gett oss en hel del kunskap om vad olika kundgrupper föredrar. När du vet allt det här blir det lättare att välja det distributionssätt som passar bäst. Du kan också låta dina kunder bestämma själva. Vi på PostNord kan hjälpa dig genom hela processen. Vi är nämligen inte bara experter på fysiska utskick utan även på digital distribution. Så här fungerar det. Först hjälper vi dig att reda ut vad du behöver. Vad ska du kommunicera? Hur vill dina kunder ha sin information? Och vilka är kontaktpunkterna med dina kunder? I nästa steg skapar vi en säker koppling mellan ditt system och vår plattform så att ingen utomstående kan komma åt informationen. Därefter skickas era data till oss. Vi formger dokumenten enligt dina önskemål och utifrån den valda kanalen. Sen skickar vi dokumenten vidare till mottagaren, antingen i fysisk form eller till en eller flera digitala brevlådor. När dokumenten skickas till en digital brevlåda är det också möjligt med tvåvägskommunikation. Mottagaren kan till exempel signera ett avtal och du kan skicka ett elektroniskt svar tillbaka. Allt det här fungerar i hela Norden, fysiskt eller digitalt. För att sammanfatta, vi gör det enklare för dig att behålla dina goda kundrelationer. Du når dina kunder i flera kanaler via en och samma process. Och all information är skyddad hela vägen. Vill du veta mer? Hör av dig till oss eller slå en signal direkt till din säljare. Vi levererar.